Halleluja, halleluja. Så det är så här det står så här när jag ska säga de här orden. Jeremia kapitel 29, vers 7. Det är inte för svenskar att läsa till för Sverige. Jeremia 29, vers 7. Det är för invandrare, pastorer som är invandrare, främlingar som bor i landet, inlandare som bor i landet, som tror på Gud, som tror på Jesus Kristus. Det är vi som ska läsa Jeremia kapitel 29, vers 7. För att vi kommer till det här land. Och många av oss som är invandrare, de kommer som flyktingar. De är här i det här landet för att söka frid. Och Sverige har inga sin frid. Många mår dåligt genom aborter. Många mår dåligt genom självmord. Många mår dåligt på grund av depression, ångest, rädsla. Och vi som invandrare ska ropa till Gud för svenskar som har lämnat Gud. Att svenskar ska tillbaka till levande Gud. Och vi ska säga sök den bästa för den staden där ni bor. När det går väl för Sverige, det går väl för oss också, invandrare. Så jag säger som invandrare från Kongo, Kinshasa, jag ropar till er svenska pastorer. Jag ber för de här prästerna som viger homosexuella, som viger lesbiska, som tillåter alkohol. Jag ber för politiker som kan inte kontrollera alkohol som pågår i landet, droger, cannabis och massa tabletter som ungdomar tar. Jag ber att ni ska omvända er, precis som i Ninive. Hela staden hörde Guds ord, de omvände sig. De sökte Guds ansikte. Jag säger till er svenskar, omvända er. Gå tillbaka till korset. Gå tillbaka till Sveriges flaggan. Sveriges flaggan talar om det här land. Sveriges flaggan vittnar om din era tror, där ni kommer från. Vilka byggde Sverige? Vilka människor byggde Sverige? Svenska flaggan talar om allting. Så omvända er. Statsministern omvände, kungen omvände dig, drottningen omvände dig, prinsessan omvände dig, din man får omvända sig, Daniel. Tro på Jesus Kristus. Det är ingenting med religion. Ni som är biskopen eller präster, omvända er. Det kommer domen över Sverige. Omvända er innan det är för sent. Barnen går under genom aborter. Ofödda barn dör genom aborter. Ni har tillåtit ofödda barn att dö. Ni har accepterat. Det är en krig som pågår i Sverige. Människor dör i det här landet. Det är tillstånd från myndighet som accepterar att människor ska dö. För att genom aborter det att döda. De som dör i självmord efter droger, efter massa tabletter. Det är på grund av att regeringen kan inte kontrollera. Polisen kan inte hjälpa dem att kontrollera att det kommer inga droger i Sverige. Det kommer droger. Systembolaget fungerar fortfarande. Folk köper alkohol när som helst. Landet mår dåligt. Mer krig än den som skulle pågå i andra länder. Så jag säger till er bara, omvända er. Omvända er, omvända er, omvända er. Det är dags att omvända er. Det kommer Guds nåd när vi ropar till honom alla och säger Herren, befria oss, befria Sverige, befria befolkningen. Vi har syndat, förlåt dina barn. Men vi invandrare ska läsa Jeremia kapitel 29, vers 7. Jag säger detta här till er. Vakna, vakna. När det hände, Jona han flydde från Gud. När det hände, Noa räddade sin familj för att han lyssnade på Gud. När det hände, Lot räddade sina döttrar för att han lyssnade på Gud. När ni som bor i Sverige, Sveriges befolkning, när ni ska lyssna på budskapet som är rätt budskapet om omvändelsen. Landet måste omvända sig. Då kommer räddning i Sverige. Då kommer räddning i Sverige. Jag lovar er, präster, att ni ska döpa er. Ni ska omvända er. Ni ska ta emot budskapet. Annars ni kommer att hamna i helvete. De som lyssnar på budskapet som är radikalt, som är äkta från Bibeln, utan kompromisser, ni kommer att bli räddade. Men ni som vägrar att lyssna, ni vet var ni ska hamna. För att det finns helvete, det finns himlen. Och Guds barn ska ärva himmelriket. Och de som vägrar att acceptera vad Herren säger, ni kommer att ärva domen för evighet i helvete. Så nu jag säger så här. Ni som inte troende, omvända er. Ta emot Jesus Kristus. Han kommer med sin glädje. Han kommer med sin belöning. Han kommer och han ska belöna alla som tog emot honom. Tills med Koran säger att han ska komma tillbaka. Bibeln bekräftar flera gånger och säger det att han ska komma tillbaka. Så omvända er till den bästa för hela landet. Här i Sverige, i Östersund här och Jämtland och hela Sverige. Jesus Kristus älskar er.
Det är därför han kom på jorden. Så Gud älskade världen, så han utgav sin enda son. Så alla som ska tro på honom ska inte gå vilse, men ska ha evighet liv. Det är där som finns livet. Han är vägen, sanningen och livet. Jag älskar er. George Badesir här i Östersund. Shalom, shalom.